goldenen Antrieb für Guss. Such ihn in ihre fittige Fenster, der Hippopotam aus dem Kristallgel am Deutschen. Deras pedaler och bilrörs i en allt högre takt. Den höjs i tempo. Den höjs i tempo. Den höjs i tempo. Och du hinner inte med. Den höjs i tempo. Den höjs i tempo. Den höjs i tempo. Och du hinner inte med. Du kommer hem efter en lång dag på jobbet och går och lägger dig i sängen. Du är helt.